Hej! I den här videon tänkte jag att vi skulle titta på hur man får till en slideshow-animation på sin sida som automatiskt byter bild med jämna mellanrum. Till det ska vi också lägga till lite extra effekter för att se lite snyggare ut och lite mer av en upplevelse att besöka sidan. Och för att få till det så behöver vi använda oss av HTML, CSS och JavaScript samtidigt. Förstås, för att vi ska ha lite interaktion, vi ska ha ett dokument och vi ska ha lite styling så här. Och just det här exemplet som jag ska gå igenom idag, det finns faktiskt delvis i alla fall beskrivet på w3schools.com. Så just om man vill ha en slideshow så går det att få tag på ganska enkelt till att gå in på w3schools. Sådär, så söker man bara på den. Och så finns det liksom ett fint exempel här som bara heter How to create a slideshow. Så att det är jätteenkelt att få till om man skulle vilja det. Men vi kör utan det. Vi kör härifrån istället. Och vi behöver förstås förbereda ett HTML-dokument först. Och det har jag gjort här. Jag har lite olika bilder som jag hämtar lokalt. Och sen har vi lite... Jag har två klasser på. Så jag har en fade och en slide. Lite olika grejer så här. Och vi behöver förstås också lite CSS. Och den tänkte jag att jag fyller på lite här. Ja. Så får det vara med i videon liksom. Så vi kör en boxsizing här. Återigen, alltså det här är ungefär samma kod som vi har på W3Schools. Så att vill jag använda det här så är det bara att gå in där och hämta den. Sen har jag gjort vissa ändringar här för att det skulle passa mig istället, men just det här att slippa göra hela slideshowen själv är ganska skönt. Sen kan vi köra en text color. Sådär. Och sen har jag faktiskt hämtat en Disney-font. Jag har glömt bort om jag fick den att funka eller inte. Det blir intressant att se. Sådär. Sen vill jag ha en liten bakgrundsfärg här. Image max width 2x där. Och ganska mycket av det här är ganska generisk kod så att säga i CSS. Det är jättemycket intressanta saker här. Jag tänkte att jag skulle använda mig lite av CSS-properties här. Så att det här är en variabel i CSS. Istället för att använda SAS så kan man faktiskt göra det i vanliga CSS också. Funkar på ett inte riktigt samma sätt, men ganska likt ändå. Det är fortfarande så här att vi har ju de här variabelnamnen i alla fall. Och de definierade där uppe. Så text color här är ju svart helt enkelt. Yes,
Då har vi skrivit in hela den raden kod. Här på slutet så kommer det alltså lite mer, så att det inte bara är styling. Så att vi har två stycken så keyframes-animationer också som kommer in. Vi har en med en fade här, som är det som kommer hända när bilden byter över till en annan. Då ändrar vi opacityn på den. Och vi har också texten som hela tiden kommer, allt ifrån bilden visas, så kommer den här texten till bilden att flyttas på också. Så vi sparar det här, så får vi ett lite annat dokument här. Det är ju trevligt. Men vi ser ju inte några bilder här. Och vi behöver förstås lägga till lite JavaScript för att det här ska, för att det ska hända någonting. Just nu ser det bara lite grejer på skärmen. Så vi går in på slideshowen här. Ska vi se att vi har alltså de här. De här elementen hela tiden. Men vi har faktiskt ingenstans där vi kallar på en funktion här egentligen. Egentligen så kanske de här inte är helt nödvändiga att ha med heller egentligen. Så. Vi säger att vi ska använda den här funktionen i alla fall. Som, eller den här JavaScript-filen. Det är det vi har med. Men vi kallar aldrig på en funktion i själva den här. Det behöver vi inte göra. För den här ska köras hela tiden då. Så vi kör let's slide index lika med 0. Och sen kör man show slides. Och det här kör vi en konstant som heter slides. Som är document.getElements by classname. Och de heter ju då myslides de här. Vi kan också köra en const dots. Vi har de här små knapparna där nere också. Där har vi också document.getElements by class elements by classname. Och de heter dots. Och sen kan man loopa igenom här. Så let i is 0. I is less than styles but length. I plus plus. Oops. Och vi vill alltså inte visa någon av de här bilderna från början. Utan alla de här ska vara gömda. Och sen vill vi bara visa en i sänder så att säga. Så dot.style.backgroundColor kan vi inte skriva så. Vi måste skriva sådär. Så camel case eftersom vi skriver det här i JavaScript. Så. Och så här. Fint. Sen fortsätter vi här med style index. Vi inkrementerar den här hela tiden. Och om slide index är större än slides.length. Vi alltså, i det här exemplet så har vi 5 bilder. Om slide index är större än 5. 4. Om det är större än 4. För det är in 4 lång. Om det är 5 alltså. Då är den för lång. Då kommer den hitta en bild som inte finns. Eller den kommer inte hitta en bild som inte finns. Ja. Då i alla fall. Då måste vi göra någonting med slide index. Och då säger vi helt enkelt slide index är 1 istället. Och sen har vi slides, slide index minus 1.style.display är block. Och här har vi den här, det här är en variabel med slide index. Så den här är ju vad som helst. Så eftersom vi sätter slide index i 1 här så kommer den här från början vara 0. Så det är den första bilden när den här slides. Och där säger vi då display block. Och det betyder att den kommer synas. De andra 4 bilderna syns inte. Dots.slideindex. Inte punkt slide. Så. Slideindex minus 1. Punkt style. Punkt background color. Är då istället BD0D0D. Så. Och så kör vi slides. Slideindex. Sådär. Minus 1. Punkt style. Punkt animation. En namn på. Sådär. Och sen kör vi en set timeout. För vi vill att den här bilden ska vara uppe i 5 sekunder. Och då kör vi 5000 millisekunder. Och det här går förstås att justera. Och så kör vi slides. Mm.
style.experiment.style.animation. Sådär. Och sen behöver vi, då behöver vi inte lägga till det. Vi behöver också kalla på den här funktionen, så vi kör så show slides här efter. I och med att vi inte kör den här någonstans ifrån, vi har liksom inte kört show slides någonstans här, så behöver vi här också bara säga att vi kör den här. Yes. Det var saker som inte funkade. Jag var tvungen att titta på vad det var. Jag har ett par misstag här som jag har hoppat in och gjort. Här ska till exempel inte vara ett S. Klassen heter inte dot. Den heter dot. Det händer dock inte så mycket här, men det var ett error som heter förbehållten. Jag lyckades skriva styleindex här. Och när man inkrementerar styleindex när allting annat heter slideindex, så funkar det inte bra. Så vi ändrar den. Och med det ska vi se om vi inte kanske borde ladda om sidan till. Där har vi alltså en bild som kommer fram. Filmar. Och det är en till bild. Nu ser inte det här så snyggt ut. Vi kanske ska styla om det här lite. Ska vi se. Vi kanske borde flytta på den som heter. Frågan om vi vill göra egentligen. Vi flyttar på den här containern. Vi kan i alla fall visa det här på en gång. Man kan alltså just nu ta zooma in. Vi kan ta bort dem där. Vi gör lite cleanup. Det här är lite sådär som hänger med från koden som finns på W3 School som jag faktiskt inte använder här. Så vi kan ta bort det här. Vi behöver ta en on-click. Vi ska inte kunna trycka på dem där överhuvudtaget. Inte på det här exemplet. Och de här behöver inte vara med alls. Vi ska inte kunna trycka oss fram och tillbaka. Sådär. Då försvinner de. Vi vill fortfarande ha hela den här bilden in. Får vi kolla här. För jag har nämligen glömt vad jag döpt den till. Den här är alltså hela slideshow container för oss. Den är det. Och frågan om vi kan få göra så här bara. Nej, det får vi inte göra. Vi gör så där. Och sen gör vi helt enkelt så den här tar vi och kör en margin left på 30 vv. Lite för mycket. 25 kanske. 28. Där är vi bra. Så att nu har vi alltså den här lilla textdelen här. Som jag ska inte peka på så. Men den flyter alltså med hela bilden. Och den visar faktiskt också samtidigt timingen på bilden. Hur länge den kommer hänga med. Samtidigt ser vi vilken bild det är, för vi ser det på själva knappen här, eller på punkten ser vi. Den visar vilken bild vi är på, och det visar också texten. Texten säger pick 5. Det kanske man inte vill ha, man kanske vill ha en annan text, men just nu står det pick 1, pick 5 och så här. Och vi ser det på den här. Och vill jag titta närmare på bilden, då hamrar jag bara över, då transformar den här, och har en större skala. Det gör dessutom det här på nästa bild också, men jag tycker att jag ska ha kvar musen där. Jag kan alltid få se den stora bilden. Och då har vi alltså skapat en slideshow med lite interaktiva element i också. Och det är inte jättemycket jobb för att göra egentligen. Framförallt inte eftersom det här exemplet finns till stor del då på W3 Schools. Allt det här är inte med. Utan man får tweaka som man känner att det ska vara. Men själva koden för det är inte jättemycket. Och förstås så bör man ju då ha lite bilder och sånt där. Men ja. Det är inte så svårt att göra faktiskt. Och det får räcka för den här videon. Vi ses i nästa. Hej då!